Vi ska fortsätta med svensk inrikespolitik nu. Sverigedemokraterna har fått en ny skandal på halsen som har upprörts. Och det handlar om ett kontroversiellt uttalande under, från talarstolen ska vi säga, från Sverigedemokraternas landsdagar. Så här lät det. Det finns en skala. I den ena änden av den skalan då man 100% fullt ut människa, human. Allt vi lägger in i det begreppet. I den andra änden då man 100% mohammedan. Om man är ex-muslim då har man kommit ganska långt mot att bli fullt ut människa. Jag är med oss Ulf Kristoffersson, vår politiska kommentator som bevakade landsmötet. Ja, Ulf, vad sa Martin Strid egentligen? Ja, det var ju ett hårresande, grovt kränkande uttalande. Han trampar ju på principen om alla människors lika värde oavsett ras eller religion. Och det är ju ett rasistiskt uttalande och det är ju något som alla tar avstånd ifrån naturligtvis. Men vet du vad jag funderade på? Varför var det ingen som reagerade redan i lördags när han uttalade sig på det här sättet? Diskussionen kom ju upp först igår, söndag. Ja, det är ju en skandal i sig att ingen av dem som satt på podiet och skulle hålla ordning på debatten och verkligen lyssnar noga på vad alla säger och inte heller någon i bland alla sverigedemokrater som satt inne i salen och hörde det här, att ingen av dem reagerade, gick upp och tog avstånd ifrån det i debatten. Det påstås att några sverigedemokrater tog upp en diskussion internt direkt, men det var ju inget som hördes utåt och det är ju väldigt illa. Mm. Nu har ju Martin Strid valt att avgå. Jag gjorde en längre intervju med Jimmy Åkesson förra veckan när vi pratade just om det här med risken för skandal i partiet i takt med att partiet växer då, att man då får in oerfaret folk. Jimmy Åkesson sa att förra valet var han orolig för detta, men i år har han rest runt i landet och känner ingen oro. Men det här problemet är ju kvar, det märker man ju, i partiet. Ja, det här är ju något som Sverigedemokraterna brottas med hela tiden. De har nu fyra politiska vildar i riksdagen. Kent Ekeroth är fortfarande osäkert hur det ska gå för honom. De har massor med tomma stolar runt om i landet i kommuner och landsting. Sverigedemokraterna har fortfarande jättestora problem med det här och nu kom det här upp till ytan och åskådliggjordes väldigt tydligt mitt i talarstolen då på den här debatten, så att Sverigedemokraterna kan inte lägga det här under mattan. De måste jobba med det hårdare om de ska ha en chans att vara med i det politiska samtalet med andra partier. Det här kommer ju väldigt olyckligt för Sverigedemokraterna. Ja, vi får avrunda där. Tack snälla Ulf Kristoffersson för att vi fick ringa till dig och prata om denna kris.